Clay Ketter är en amerikansk konstnär som numera bor i Sverige sedan 20 år och som haft sin karriär i Sverige får man säga. Även om han utbildades i USA så var det här han slog igenom. Och det är hög tid för hans stora utställning i Sverige. Han hör till en av de här mest framträdande, tongivande konstnärerna i Sverige som bör visas upp. Särskilt nu när jag tycker att man kan se genom åren också om ett konstnärskap liksom utvecklas och bär vidare. Och Clay Ketters konstnärskap har haft en väldigt intressant utveckling tycker jag. Både att det har haft en konsekvens men också lyckats överraska i varje ny utställning jag sett. Så här, tavellager va? Här är grovlagret kallar vi det för. Det är in och ut med grejer. Clay Ketter, Art in Transit, ibland står de. Do not drop. Det är min favorit. Do not, absolutely do not drop. Rosa rummet. Här är det mekaniska ateljérummet där man bygger saker och ting. Vi håller på, vi printar med screenprint just nu, men annars så bygger man ramverk, man bygger skulpturer, men det är liksom där grova liksom. Aha! och det här rummet är mitt rum kan jag säga. Jag får ett rum själv. Så att det här är intressant att ni är här just nu för att dessa verk har börjat på väggen här. Så Sai, han har tagit mått på dem. Och sen har vi snackat om det här att hålla ytan, allting ska vara samma yta. Va? Men materialen är olika tjocklek. Så de ska då anpassas in i den här ytan. Så tar han in dem i rummet, så bygger han ramverk och han bygger detta. Så kom detta tillbaks hit och då så börjar jag pila på det och patinera den. Min första, som jag kommer ihåg, min första upplevelse av abstrakt expressionismen eller field painting eller vad man vill kalla det för var nog en Morris Lewis målning på Wadsworth Athenaeum i Hartford, Connecticut. En klassresa. Vad var jag? 10 kanske. 9-10 högst. Och då innan dess hade jag sett live måleri. Jag har sett målningar och sånt. Men på något sätt så den här upplevelsen sticker huvudet hos mig. Att stå framför den här Morris Lewis-målningen och inse att detta är ett konstverk som man skulle kunna göra. Man skulle kunna uttrycka sig på det här viset, på den här skalan. Och skalan var väldigt viktigt då. Det slog mig direkt att en målning kan vara större än jag är. Det var liksom, wow, det där var kul va? När jag kom in i konstskolan så började jag titta på abstrakt expressionism. Och sen titta på vem var deras lärare som Thomas Hart Benton och Marston Hartley var en väldigt viktig figur för mig. När jag lärde mig om hur allt det där fungerade. Jag började ganska tidigt då jag kom in i konst. Konstutbildningen så kom jag in på det här om sakernas essens. Liksom, vad är någonting för någonting? Vad är den byggt av? Hur är den byggt? Vad är den byggt upp av? Visst, vi pluggar till exempel renässansmåleri, panåmåleri, varm grund, oljemåleri på varm oljegrund eller på shellackgrund och olika tekniker. Så plötsligt fattar jag att ja, det handlar om ytan är byggd.
Ytan är byggt. Det är ingen projicering på ytan. Den är byggt upp för att bli en bild. Och där hamnar jag. Jag hamnade där. Liksom. Nej, fan, det handlar om. Ytan är uppbyggd av skikt efter skikt efter skikt. Som målare måste man utmana sig själv också, sina egna koncept tycker jag, det är väldigt viktigt. Och jag vid ett eller två tillfällen försökte fuska fram det här. Varför se hur det går? Och det gick inte. Så att man måste faktiskt följa en del regler för att komma fram. Det är på riktigt ju. Det var någonting som man monterat här så. Så målar jag så omedvetet som möjligt och så okonstnärligt som möjligt. Liksom. Målar skåpet, jag måste hämta barnen om halvtimme. Det är ett vanligt liv. Liksom. Och sen när det har torkat, eller precis torkat så drar jag bort det.